Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Pokémon Shield här på kanalen Mustache. Det är jag som är Danne. Och idag ska vi börja med att jag tar in den här koden som jag fick med när jag köpte den här boxen. För jag ska kunna möta en larvit här. Jag vet inte riktigt hur det fungerar. Men nu fixar jag i alla fall in den här koden. Och nu står det här Dynamax Crystal Gift. Jag tar in. Och det är det som är viktigt. Då måste jag spara efteråt också. För jag vet inte riktigt vad som fungerar. Får jag bara larvit här eller får jag möta den? Som det var med Meow. Fick jag den bara? Och det hade ju varit lite bananas faktiskt. För den skulle jag faktiskt vilja ha. Larvet här, det är ju fräckt. För jag vet inte riktigt vad som gäller. Here's what you got. AND 15 gånger 1. Vad är det? Vad är det? Jag måste spara. För nu går inte den att använda igen. För det är en engångskod. Så nu har jag den däremot. Men vad innebär det? Jag har ingen aning vad det var för något. Vi får bara kolla i den grejen. Där har vi den, okej. Okay. An item that causes Larvitar to appear from the watchtower layer in the wild area until the end of the day. Okej, okay, så jag använder den en gång. Och så kommer Larvitar komma fram någonstans i wild area. Jag ska säga att jag är inte redo att använda den nu. så den det kan jag använda någon gång i alla fall. Men, jag skulle leta för Pikachu. Jag gjorde det. Jag letade och letade och letade. Men det spånar inte. Men det spånar mycket Pokémon hela tiden. Så jag tänkte att det skulle vara kul att bara fortsätta fånga. Det är Metapod där inne, men jag vågar inte gå in i huset. Patientito! Hej! Diglett menar jag inte Diglett, vad säger jag? Dito! En Diglett! Awesome! All right. Nu är jag i och för sig elektrisk mot ground här, det är väl inget bra. Men bita kan vi göra! Hör du det? Sand attack! Inte okej, kompis. Okej. Tackla. Tackar du. Nej. I vanlig ordning. Jag gillar det här wild area, för det finns så galv mycket grejer att göra. Och man vet som aldrig när jag ska sluta eller. För man bara går omkring och så bara whoop. Jag tänker mig att jag kanske gör den här episoden också. Och sen så går jag kring och utforskar här i wild area. Och det får bli lite längre episod. Och sen får vi se om jag går vidare i main storyn. För jag vill utforska och fånga Pokémon. Det är det som spelet går ut på. Det är kul. Awesome. Nu fortsätter jag gå igenom gamla kommentarer jag tänker på gamla videos. Jag tänker lika bara kika efter roliga namn och så. Det blir bra. Den är ground. Just det. Awesome. Vill jag ha ground team just nu? Kanske. Ja, men jag såg ett namn. Det kan vara... Vad var det stort? Ja. Switchy. Det blir bra. Supergulligt. Vi skickar en... Kan det vara mitt team? Så ser jag nu Rims. Eller Rims gör jag inte, men vilken ska jag byta tillbaka i sådana fall? Jag gillar de här. Jag gillar verkligen... De kommer utveckla sig. Hadouken. Den här är ju dark. Ja, vi byter bort Jesse just nu då. Sorry, Jesse. Vi går med teamet sen. Så jag jobbar vidare. Jag bara, det blir bra. Wow! En Rag'n'Roller. Eller vad heter de? Heter de så? Vad de heter. Rag'n'Roller var det. Jag tycker Rag'n'Roll. Oj, det här var verkligen en dålig matchup. Jag kanske ska byta först. Lätt hänt. Captain B ska vara med. Det är bra det. Tjena! Rag'n'Roll! Sup? Har den? Nej, fam. Det är lugnt. Vi kör på en liten watergun. Ska vi en chef? Yeah. Rag'n'Roll, nej! Jag trodde faktiskt att jag skulle klara sig med det där, men det är lugnt. Jag är lite för hård, tror jag. Jag är starkare än vad jag tror. Det är inget bra. Nej. Jag vill så möta dem. Jag vill så gärna möta dem där. Jag är för svag, tyvärr. Men det är bra. Man får vänta. Och vänta ett tag. Okay, vi får gå runt och kolla lite mer. Lite mer fräck. Ursäkta? Det var en till stan. Jag trodde den var rare. Jag tittade alltid och kollade omkring. Jag bara, vad är det där för någonting? 50W. Vad bra. Vad det nu än är. Försvann det bara här? Det är vilket område för område. Men jag vill gå ner här då i snabbare. För jag vill ändå att det finns en chans att det ska spåna en Pikachu. Jag vet inte om det kommer göra det. Jag vill så gärna. Jag lever på hoppet att det ska komma fram igen. Vad är det här? Är det en panda? Det är panda!
Chum! Oh my god, yes! Wow! Hej kompis! Ja då! Ja, du är en liten kompis du! Jag gör en pound bara. Det är ju nästan dubbla levlarna nu. Nästan, ja inte. Wow, kan jag inte hålla mer. Ursäkta? Lear? Nej. Ja, men då gör vi en water gun. Jag är redo. Just vatten gör i och för sig starkare nu också. I och för sig kanske därför! Åh! För tusan! Ja, men det var flera sådana här. Det, vi löser det. Där har vi dig. Kom hit! Kom hit! Hör du, nu ska jag bara göra vattentakt direkt. Och ska inte fänta av det, jag hoppas jag. Annars gör jag pound på nästa. Det var ju flera sådana här, så man får experimentera lite igen. Level 7! Ja, vi prövar. Oregon! Toink! Nej! Sorry, Pancham! Pancham! Åh, oh, min shobble är så stark. Shobble! Okej, okay, men tar vi då den här då. Yes, Metapod! Du ska inte dö på en gång, va? Vad bra, hoppas jag. Vilken level är du nu då, ska vi se. Du är level 8. Vatten är inte starkt mot gräs. Eller den här är ju bug i och för sig, men... Men sluta! Metapod, nej! Jag är för stark för mitt eget bästa. Shobble, lugna ner dig. Tusan, all right. Det finns fler. Hej! Jag ska bara göra en tackle på dig då, tror jag. Åh, Pancham! Åh, det är fantastiskt. Jag gillar den jättemycket. All right, då ska vi... Den måste vara... Kan den vara normal, kanske? Känns som att det är det som är den grej, kanske. Arm thrust, eller fighting, då? Au! Au! Hör du? Ingen sånt där. Fy och skam. App! App, app, app! Okej, okay, nu får det räcka. Nu kan vi försöka. Det går ju bra. Ah! Det är bra. Critical hit! Nej, men! Fler gånger! Lägg av! Nej, men! Lägg ägg! Nu får du lägga av. Inte okej. Okay. Kasta den här bollen på dig. Vare sig du vill det. Det blir bra. Ja. Ah, det blir nice. Kom igen. Kom igen. Yes! Snyggt. Åh, så chef. Det gillar vi. Åh, oh, snap. Hadouken level också upp. Det är så. Jag måste komma ikapp lite grann. Och switchy. Awesome. All right. Fighting. Wanted to make sure it takes seriously. Det är många jag fått nu som är lite så här bittra. Okej, okay, jag såg en. Den får heta Fire. Inte för att det är logiskt, utan bara för att det är lite fräckt. In the box! In the box! Jag såg mig sån metapod någonstans. Åh, oh, nej. Mm, där! Metapod! Jag ska ha en metapod. Jag vet inte varför. Jag bryr mig inte så mycket om det egentligen. Men jag vill verkligen ha en metapod. Det blir bra. Kom igen. Ge mig styrkan. Nu gör jag bara pound. Den ska inte ner. Inte direkt. Okej. Okay. Harden. Det är det den gör. Ah. Varför jag vill fånga den nu också? Det är för att jag såg det perfekta namnet på den. Jag tyckte det var jättebra namn. Det måste jag ha. Det var kul. Så den vill jag. Då måste jag ha den. När jag har den igen så tänkte jag att nu borde jag kunna slå den till. Vi gör det nu, tror jag. Det är lika bra. Pound, inte bara inte critical alltså. Oh, Jesus, okej. Okay. Ja, det blir bra. Bring! Nej. Är lugnt, kompis. Kasta pokéboll, kör! Yeah! Ja. Oh. Ah! Yeah! Galet bra. Åh, så bra. Ooh, leveled up. Snyggt, Mackan. Mackan ska dinga. Jag vill så gärna att Mackan ska dinga. Det är en väldigt hårt skal, men inuti så är den mjuk. Och det är därför den alltid har den hela tiden. Okej. Okay. Den ska heta Mango. Yes! En mango-skiva. Det är fantastiskt. Ja, oh, jag gillar det jättemycket. Awesome. Okej, okay, bra.
Ska jag gå en gång till dit upp och kolla lite grann om Pikachu kommer fram? För jag vill så gärna ha Pikachu. Pika! Så jag... Rag'n'Rolla! Den är borta, där får jag inte glömma heller. Just det. Den är viktig. Rag'n'Rolla! Rag'n'Rolla! All right, vi ser. Då kör vi på... Not very effective, super effective. Åh! Oh! Ja, men vi bindar då. Det hade väldigt lite skada i flera omgångar. Japp, det har väldigt lite skada. Weak armor? What? Okej. Okay. Åh, oh, what? Fick den hög attack på grund av det? För att jag attackerar den, eller vadå? Brong, brong, brong. Jaha, jag får inte byta attack nu, nej. Just det, eller? Åh, oh, jag får göra det, okej, okay, bra. Just det, den ligger på en bind, okej. Okay. All right, all right. Det är bra. Då går det långsamt ner på allting, liksom. Weak armor. Ja, i låda. Den var ganska bra, tror jag. Kanske. Öka attack hela tiden, liksom. Au! Brong, brong. Händer det igen nu, eller så den blir ännu mer? Nej, inte på effekter, okej. Okay. Men ändå. Jesus. Soint! Ah, det tar ett evighet från den här. Weak armor. Kommer jag fainta den? Det vill jag inte göra. Kanske jag måste heala mig själv i snabbt. Stealth rock. What? Wow! Okej. Okay. Vad innebär det? Rag'n'Rolla. Vi gör attack till. Det är lugnt. Pardon. Nej! Hörru! Ingen sånt där. Det är feglir. Oh yeah! Snyggt! Weak armor. Det är lugnt. Nu ska jag fånga han. Fånga allihop. Fånga allihop. Ah! Alright. Alright. Kasta. Och den har... Oj, det här är typ enda chans jag har. Det kommer typ inte komma in annars. Oh. Oh. Yeah! Awesome sauce! En stenis! Rag'n'Rolla! Åh, så fet. Den gillar jag. Den är cool. Kan jag ha en sten i mitt lag just nu? Kanske bra. Jag kan se byta ut i sådana fall. Ja, vi kan ta den. Jag såg... Här, ska vi se. Dylan. Dylan! Är det med ett L? Jag tror det. Det blir bra. Vi får med mitt team. Jag ska byta ut då. Vi ska se. Vi har sten. Mackan tror inte jag kommer kvar sen när han levlas upp. Ja, jag byter ut den. Det känns inte som ground. Så... Det blir bra. Det blir bättre, tror jag. Jag vet faktiskt inte. Awesome. Okej, okay, jag måste ändå gå och kolla. Jag tvärkolla uppe bara. Jag vill bara att Pikachu ska spåna. Pika? Nej. Alla andra som jag har fångat har spånat om och om igen, men inte Pikachu. Det kanske var rare. Nej. Ja. Det var det. Ja, men det var, då får jag leta efter den sen någon gång. Ursäkta? Alla ljud är bara, va? Vad var det? Ja, vi går upp här till vänster, tänker jag, kolla liksom, och kika vidare lite grann. För man vet aldrig, det kan ju vara så många olika i alla områden liksom. Ah! Wow! Wow! Det ska jag inte gå på. Hej då! Ja, ursäkta. Ursäkta. Jag ska bara kolla här. Vill du skaka trädet? Ja, tack. Jag ska skaka två gånger, tänkte jag. Check it some more. Yeah! Nu får det räcka. Yeah! Ah! All right! Inte illa. Nej, no! Åh! Oh. Oh. Alla attackerar mig. Vad har jag någonsin gjort dem? Fånga allihop. Fånga allihop. Ja, men vi kör en puls. Pulse away. Water pulse. Jag vill hitta nya Pokémon också. Det är det som grejen. Jag hittar dem överallt. Men jag vet knappt var det ska gå sen. Och dit ska vi gå nästa avsnitt, tänker jag, så vi kommer vidare lite grann. Men nu vill jag utforska. Det är den roligaste biten i Pokémon, tycker jag. Och bara gå omkring. Och nu är det så... Är det så mycket grejer som händer? Och nu ska Captain B utvecklas! Oh my god, yes! Oh my god, what? Drizzle! Oh my god, yes! Kolla på den! Det var ju awesome! Högt intelligent, men väldigt lat. Den håller sina fiender bortom för sitt territorium. Den lägger fällor överallt. Coolt! Wow! Den var ju awesome.
Har jag pillat på den här? Jag tror jag gjorde det. Kolla. Nej, det här har jag inte gjort. Det är 1000W, vad det nu är. Det var ingen förklaring för det som jag missade, va? Jag tror inte de förklarade det, för de bara... Dit kan du gå, så jag bara, okej. Okay. Oh. Vad är det här? Är det en Delibird? Wow! Nej, det var... Vad ser ut som det? Vanilla Ice! Oh my god, yes! Det är ju fantastiskt, så många Pokémon det finns. Det är ju sjukt nice. Jag tror att vi... Den höll 13, så... Var det Pulse? Vi kör! Vi gör våran grej. Vi gör våran grej. Oh! All right. Aj. Not cool, yo. Au! Nu är vi långsammare också. Är det hagel i det här området? Okej, okay, det tänkte jag ens på. Wait, what? Pilas den på grund av haglet, eller? Så många Pokémon i det här området, verkligen. All right. Doink. Chansning. Yeah! Wow. Det var en liten chansning som gjorde en bra payoff där. För jag tänkte att det här kommer aldrig gå. Men det blev ganska gött faktiskt. Awesome sauce. Ja, jag tycker det är så. All right. Det är bra. Awesome. Okej, okay. Pokédexen. Nu ska vi se. Ice. Tydligen så den här Pokémon född från en glass. Ja, visst. Och sen så andas den ut minus 58 grader Fahrenheit. Och gissas. Det är kallt det. All right. Vi döper den här till... Åh! Yes! Puff, puff. Det blir jättebra. Puff. Och sen ska det vara streck. Sen så är det puff. Yeah! Puff, puff! Åh, den var ju fantastisk. Is. Vill man ha is i teamet? Det tror jag. Jag får kolla sen liksom, när jag kommer tillbaka till stan. Tror jag kanske byter ut mot några. För just nu för det var en som var framför Delibird! Delibird! Åh, kolla bara! Det är Delibird! Åh, jag gillar Delibird. Den är awesome. Hög level är den? 15. Åh, och jag har inte så mycket liv kvar. Oj då, jag har glömt bort. Kanske få lite fresh water. Sån är jag. Hila före strid kanske andra gör, men jag gjorde det mitt i striden. Sån är jag. Brr, yeah! En present! Åh, Delibird, tack! Au! Det här området, alltså, det är lite dangerous. Nu kan jag water pulse. Boinks! Oh, all right. En present igen! Delibird! Terande, men det är lugnt. Okej, okay, pokeball. Jag fick alltid uppåt där, så jag fick på X. Men vad ska jag göra? Det kan det vara. Broink! Nej! Åh! Delibird! Jag vill att du ska vara min vän. Au. Kom igen. Jag måste använda Great Ball. Jag vill inte slå igen. Jag tror inte. Jag vill inte att jag ska fejnta. Åh, jag vill inte att du ska fejnta. Jag vill att du ska fogas. Kom igen. Come on. Yes. Awesome. Yeah. All right. Oh, alla levelade upp. 200. Wow, alla fick mycket XP av den här. Wow. Det är bra. Bra team. Yep. Delivered. Den har en generös... generös sätt att gå omkring och ge mat till folk omkring sig och Pokémon. Det går omkring och letar efter mer mat och sånt. Is och flying! Vi döper den till tomten. Det tycker jag är fantastiskt. Tomten kommer med presenter. Och jag vill ha den i mitt team. Då tar jag bort den fågeln jag har. För då har jag en annan fågel. Det var Flashfire. Sorry bra. Jag vill egentligen utveckla den. För den är tydligen jättebra när den levas upp. Men vi kan ändra det sen. Åh, det finns flera till här. Det är massa Pokémon här jag inte har. Då ska vi ta... Ah, kolla! Lombre! Wow. Lombre! Jag glömde hila igen. Han är i vatten.
så... Men jag tror ändå Waterpass är den bästa. Zoink. Wow, den var inte bra. Wait, Mega Drain. Ah, nej, what? Är det gräs och vatten kanske den är? Ja. Oh, snap. Captain B, nej! Ja, så kan det gå. Jag glömde, jag var ju lite dålig med healningen där också, så jag får skylla mig själv. Rite kung! Vi måste ha lite electrical. Lite electrical tags. Ja, kolla på den fantastiska lilla korven. Ah! Watergun? Nej, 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 nej. Ingen spot om det här inte. Däremot ska vi nassla lite igen. Alltså, nassl. What? Tog in nästan ingen skada. Vilken level är jag? 13. What? Borde ha varit mer. Ah, ja. Okej. Okay. Ja, men vi kör en bite. För nu är vi snabbare också. Åh, oh, fresh. Det var critical. Okej, okay, det var därför den tog så mycket skada. Absorb. Nej, men... Wow, den var inte en svag absorb heller. Ja, ah, okej, okay, men det är lugnt. För då kommer jag läsa fel och så ska jag göra den igen. Ah, frustrerande strid, verkligen. Lombre! Jag gillar dem i alla fall. Stoink! Au! Mega Drain, kom igen! Wow, kan du sluta? Beglir! Du! Jag vet inte om jag kan... Måste jag... Jag prövar att jag fånga nu. Jag prövar nu. Det är bra. Vi kör bara en grej. Okej, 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 okej. Ja! Nej, det kommer healas upp! Nej! Oh, nej, det kommer healen ta mig. Tusan! Åh! Oh, jag måste heala upp mig nu ändå. Eländigt. Det är det kugg? Nej! Nej, det är det kugg. All right. Men då tar vi next Pokémon. Då kör vi... Hadouken. Jajamän. Hadouken! Hadouken! All right, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Och då tar vi... Vad är det? Fake out? That takes... First each time... Ja, den starkaste första gången han kom in. Så vi kör på den. Wow, den var inte stark. Men han flinchade i alla fall, så det var ju tur det. Au. Okej, okay, ja men vi... Nu prövar vi faktiskt bara. Vi kör. Doink! Det är lika bra det. Ja. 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 Nej! Åh! Skräp. Skräp, skräp, skräp. All right, men vi tar nästa. Jag tror på den här gången. Nu du, kom igen. Ja. Come on. Nej men! What? Måste jag ta ner så mycket mer skada alltså? Miss. Okej, så... Det sa att det team is traveled by miss. Vad innebär det? Var inte, det är inte pokébollar va? Nej, precis. Fånga. Kom igen. Come on. Come on. Come on. Yes! Yes! Woo! Åh, så bra. Det gillar vi. Åh, så skep. Ej! Då gick ju level. Nu måste jag gå och heala upp mina gubbar också. Tusan. Tusans elände. Ja, det är vatten och gräs. Det är inte en dålig kombo faktiskt. Jag har igen det. Ja, men jag... Här, då döper den till... Nu ska jag säga där. Bumpel. Bumpel pie. Det blir bra. Bumpel pie. Det blir bra det. Det blir bra det. Bumpel pie. Fantastiskt. Awesome sauce. Okej. Okay. Oh, här är det någonting. Det är två stycken fancy apple. All right. Tackar, tackar. Men kunde jag sätta upp ett camp också? Visst var det en grej? Eller måste det vara speciellt för vilka områden då? Måste kolla. Camp. Camp, camp, camp. Camp gear. Men Dan, det är inte dags för det där. Va? Måste det vara specifika platser då alltså? Okej då. Big mushroom. Ja, nice, nice, nice. Jag fortsätter bara springa uppåt. Ah! Ta den här grejen. Var den är. Så. Jag vågar inte gå på den där. Det är is. Det är massa grejer som jag inte har koll på än. Ah, nej, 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 nej! Jag tar dig. Kaninen. Kaninen!
A Bumblebee. Åh, oh, kolla på det. Ja, Mackan. Du klarar det. Kolla på det. Det är fantastiskt. Vi gör Confusion. Oh my god, kolla på det. Laser Focus. Nej. Confusion. Roing. Ah, just det. Au, hail. Aj, aj. Mot mig också. Ah, inte okej. Okay. En till. Tackle. Nej. Aj. Critical hit. Kom igen. Right. Groink. Nu ser jag. Jag tror vi kan slå... Nej, just det. Det är ju hail också. Så jag vågar inte slå någon till. Så då fångar vi den här nu. Jag ska göra den bästa. Fånga allihop. Zoink. Yeah. Come on. Ja, come on. Awesome. Den var chef. Så galet chef. Awesome. Mudslap. Ja, Dylan, så lär det mudslap. Ta bort Sand Attack. Ja, det gör vi. För det är typ en uppbuffrad version av Sand Attack. Typ. Yep. Oh yeah. Så snyggt. Okej, okay, så säger det. Den är väldigt känslig för fara. Och när den hör Corvor Knights floppande vingar, då gräver ner ett hår och gömmer sig ibland. All right, cool. Och den här kan vi döpa till... Emma! Kaninen Emma. Awesome, så. Den får vara i boxen. Det var någon till. Det var en uggla här också, va? Såg jag inte den? Är någonstans. Såg en sån där uggla. Upp. Nej, oj, gissas vad Delibursen var. Jag trodde de skulle vara mer rare. Men det var de definitivt inte. De var ju jättevanliga. Skaka trädet. Jag är i låda. Skaka den. Skaka. Ja. Tre stycken berget. Nej, det är ett del. Ja. Fem under. Ja, men då kör vi. Vi köper de fem. Det blir bra. Yay, en massa berries. Ska vi laga mat också. Vilket jag inte vet hur det funkar, men det blir bra. Wow, jag vill inte gå förbi honom. Jag har inte healat upp mig. Så jag vågar inte gå förbi någon trainer just nu. Men det ska vi definitivt... Där har vi tagit redan. Yeah. Det är så roligt glassen liksom. Tiny mushroom. Fancy apple. All right. Jag såg ugglan här någonstans. Där! Hot. Eller inte hot, heter den daste. Den heter... Jo, det var det. Hot. Då så. Hot. Okej. Åh, nej. Jag är bug. Nej. Confusion! Echoing voice? Au. Confusion! Right! Japp. Au. Allt är så ont. Nej, Macka, nej. Jag tycker det är så cool. Jag tycker Macka ser så rolig. Aj. Du, det är lugnt. Jag håller ihop, vet du. Mackan håller ihop. Inget problem här, inte. Jag tror att det kommer, i och för sig, kommer han fejntad typ nu. Men det är, vi kör. Han kanske inte attackerar oss. Reflect! Är inte den bort special effects, eller? Stronger moves, okej. Okay, all right. Ja, just det. Kan vi fånga ändå? Vi försöker i alla fall. Åh, nej. All right, det är lugnt. Ljusnäs Pokémon, ja. Tomten! Kom fram, Tomten. Kom och häng. Roing! Hej, jag ser Tomten. Vi kastar en Pokéball. Get him. Kom igen. Come on. Yeah. Yes. Awesome. Yep. Normal flying. Den börjar med hot samma gång. It begins to hoot. Jaha. Den börjar leva om samma tid varje dag. Så vi ska träna använda som klockor. Ah. Ja. Vi ska döpa den till... Sigge! Yeah! Boxen. Jag ska kunna ha fler i mitt team, men så är det.
Det var det. All right. Vi har utforskat nog nu tycker jag. Definitivt. Jag ska gå åter det en gång till. Jag lever fortfarande på hoppet att det kommer... Oh my god, kolla på den där. Jag lever fortfarande på hoppet att det kommer komma fram Pikachu här borta. Så jag kommer få en redemption. Det kan försöka en gång till. Men den har inte kommit fram. Och tänker att i nästa avsnitt så ska vi ta oss mot staden som vi ska till faktiskt. Jag hoppades så mycket. Ja, så kan det gå. Men jag tänker i alla fall att vi ska börja avsluta här. För då avrundar jag här och sen så går vi vidare och sen kommer det bli nice. För då händer det mer grejer också. För just nu har vi fångat en massa Pokémon. Vilket är fri det går ut på. Men jag vill göra att det ska hända lite mer grejer också. Så vi kan veta om det här med Dynamax-utvecklingar och grejer som jag inte har en aning om vad det är än. Men det kommer bli nice. Det kommer bli galet gött. Vad är det här? A jar of honey. All right. Gött. Så det kommer bli kul. Hörrni, tack så mycket för att du tittade. Hoppas att du tycker att det var en rolig episod. Jag tror att jag var på exakt samma ställe som jag gjorde i förra episoden. Men det är det som händer när man utforskar på sådana här ställen. När man verkligen bara springer omkring och bara letar. Och så tänker jag att i nästa avsnitt så fortsätter vi. Och då går vi mot staden här. Så jag går bara högersidan här och går mot staden. För det är dit vi ska i main storyn. Och det kommer bli awesome. Tack så mycket för att du tittade. Hoppas att det var en rolig episod. Och som sagt, om ni har en massa namn ni vill döpa Pokémons till. Skriv ner i kommentarerna. Så då... Så väljer jag på random när jag spelar in videorna. Så det blir kul. Tack så mycket. Nästa gång. Det är jag som heter Danne. Och hej då!